Welcome to San Romolo. This is where Quattro made history.
Stig Blomqvist efter att ha åkt längs med en del av en delsträcka tror jag på gamla Sanremo-rallyt. Stämmer bra det. Ja. Och det är en Audi Sport Quattro S1 som vi har åkt i. Det är väl värre, typ 450 hästkrafter? Ja, det är väl drygt 400 i alla fall. Så. Ja, okej, 400. Och sen typ 1000 kilo. Ungefär, ja. Att åka med var helt... vi åkte med igår i Audi RS3 Sedan var det den gången. Och efter den turen så här... Jag mådde lite halvilla liksom. Så här. Jag mådde inte riktigt bra. Men efter turen med dig så mådde jag klart bättre. Och det tror jag beror på körstilen. Då har den fantastiskt... Det var... Ja, vi pratade om det på middagen där igår. Här med att dansa med bilen lite grann. Det blev mycket... Det blir mycket lenare körning då som blir mycket lättare för att åka med och köra. Och det var fantastiskt att se fotarbetet också. Det var vänsterfotsbroms. Sen hade du högerfoten över. Och pedalförflyttningarna. Alltihop, det var fantastiskt att se. De små försiktiga rattutslagen. Jättefin körning. Så det var fantastiskt kul för att vara med om. Ja, nej, men det måste ju vara lite annorlunda för dig som är ung och få åka en sån här gammal bil. Ja, det är absolut. Jag körde ju urquattron igår. Det var ju helt sjukt. Det är första bilen jag körde utan servo. Okay. Det var så här. Det var en dubbelt så gammal som mig, något sånt där. Ja. Så det är en stor skillnad. Det var en upplevelse. Luktar bensin som stryk och så går det fort. Man känner allting och ingen ljudisolering. Så det är en... nej, det har hänt en del. Ja, det har det verkligen gjort. Alla stod ju väldigt tätt packade på rallytarna förut under grupp E. Och då är då, som det är sagt, att du ska ha kört en rallysträcka och sen när du har gått i mål sitter din finger i bakvingen. Ja, det var faktiskt så i Monte Carlo. Det var så alltså? Ja. Ja, fy fan. Det stod folk lite dumt och det var tack vare Lancia egentligen, för de kom inte upp genom skogen med racingdäck. Så de stannade. Vi kom ut på en parkering och sen var det en hårnor vänster ut på en större väg. Där stod Lancia mekaniker och bött bakhjul på deras bilar. Så alla trodde ju att man skulle stanna där och att alla skulle stanna. Men vi kom ju med Audina, vi kom ju upp på racingdäck i skogen så vi kom ju fullt runt där och det var ju fullt med folk så det där slog till några folk som stod där då och sen satt en liten stump kvar i bak. Ja. Och sen var det en annan som kom och hade ont i hakan som hade slagit i spoilern då. Så det var lite otur så. Ja, det var tur att det var en hårnål i alla fall. Ja. Så att det inte var högre fart. Ja, det gick inte så. Hade det gått åt pepparen direkt där. Ja. Ja, nej. Innan vi går och tar lunch så tänker jag bara... Jag är tvungen att jag har fått i uppdrag av pappa att ta en selfie med rallyvärldsmästaren. Okej. Vi får avsluta med en sådan. Ja. Sen så... Kan vi flytta framåt lite så kan vi försöka få med bilen i bakgrunden också. Okej. Perfekt. Okay. Ja, fantastiskt kul att träffas. Fantastiskt kul att få åka med. Ja, okej. Hoppas att du klarar av ytterligare några år med... Ja, det vet man aldrig, men än så länge funkar det i alla fall. Ja, det måste vara en bra grej att hålla igång med. Alltså man håller igång alla delar av kroppen liksom, och sinnena. Ja, det är kul att komma en sån här gammal bil där man får jobba lite igen. Ja, det är lite jobbigt. Hur många gånger har du kört upp och ner på den här? Jag vet inte, men jag tror jag har åkt en 40 mil nu här fram och tillbaka. Ja, jävlar. Ja, jag fattar faktiskt inte hur du orkar. Jag måste säga att jag var ju genomsvettig kanske att ta i, men jag var fan varm alltså. Ja, det blir lite man var trött och då satt jag ju bara bredvid liksom och gjorde ingenting. Nej, det är lite halvvarmt blir. Ja, det kan jag tro. Ja, vi tar lunch. Okej. Det blir perfekt. Bra, tack.